över, va? Och sen så adderar jag på lite... Ja, fast nu gör du bara olika ljud och det är jättesvårt att förstå dig när du... Mm. Ja, lite farligt också, ja. Känns det. Ja, okej. Men hörni, kompisar, låt mig få förklara. Mm. Oh. Lättare. Stegen de tas nättare. Bara man drar livets lass med lite pizzas. När vardagen knackar på och den känns allt för grå. När inget känns så kul, vet ni hur jag gör då? Jag deklarerar så här: jag byter blöjor, sawa. Jag byter däck på min bil, zubriwa. Spår. Man strösslar enkelt livets glass med lite pizzas. Vi alla kan vara med och lösa små problem. Vi tänker bara då att livet är vår scen. Varje middagsrätt får en touch av paljett. Kulens löpande band blir en katt och ibland städar rummen med kvast som jag piffat med strass. Dansa så jag blir matt när jag betalar min skatt. Sorterar papper från plast med tre poängskast. Och jag gör det med lite pizzas. När allt i livet känns rätt kast, så ska du bara tänka pizzas. Men alltså, vadå? Jag fattar. Nej, alltså pizzas, va? Pizzas, en attraktiv blandning av vitalitet och glamour. Okej, fortsätt lyssna, vänner. När jag stannar inne och jag klämmer en finne, när jag hetsar på stan, när jag föder ett barn, när magen är full av gas. När jag en gång begravs. Fattar ni nu då? Det är lite luddigt fortfarande, säga. Så kan hon inte bara visa. Mycket enkelt.